Då har vi kommit fram till en av de delar som jag tycker är mest spännande med den här allmänna introduktionen till processrätt, nämligen om så kallade processrättsliga principer. Processrätten styrs av, det har jag sagt tidigare då, styrs ju av till exempel rättegångsbalkens bestämmelser. Och i rättegångsbalken, men också utanför rättegångsbalken, så finns det viktiga centrala principer för hur en process ska gå till. Och de kommer ni märka här att ni har hört i olika sammanhang, i nyhetsinslag till exempel, där man diskuterar anonyma vittnesmål. Är det ett bra nyhetsinslag så hänvisar man också till de processrättsliga principerna som liksom är beroende eller som påverkar vittnesmålet. Så att jag tror att ni känner igen delar av det här, sen så kanske vissa av begreppen är nya för er. Den första principen kallar vi för den kontradiktoriska principen. Och av ordet här kan vi utläsa en del vad det här kanske handlar om vi känner till det här ordet sedan tidigare. Jag ska säga att det här är inte lagreglerat i svensk rätt. Vi kan inte hitta den kontradiktoriska principen i till exempel rättegångsbalk. Utan det är en princip som följer av bland annat Europakonventionen, EKMR. Europakonventionen pratar om i mycket, eller i alla fall lite, i andra delar i kursen Rätten och samhället, de konstitutionella, när jag jobbar med konstitutionell rätt, grundlagsreglerad demokrati kallar jag det. Där finns ju jättemycket spännande i Europakonventionen, som alltså förkortas EKMR. Och egentligen heter något mycket längre, Europeiska konventionen om skydd för de mänskliga fri- och rättigheterna, eller någonting i den stilen. Där finns den kontradiktoriska principen med. Jag har faktiskt inte skrivit vilken artikel. Det har jag inte i huvudet heller. Och det har att göra med att jag inte tänker att mina, eller vi inte tänker att våra elever ska jobba med EKMR egentligen i den här delen av kursen, utan det kommer först i en annan del. Vad innebär det då? Jo, det innebär att ingen part får dömas utan att ha haft rätten och möjligheten att yttra sig samt att bemöta det som motparten påstår. Kontradiktoriska principen. Alltså, jag måste få gå i svarsmål. Jag måste få bemöta det du säger. Om du hävdar att jag har slagit dig så måste jag få bemöta det. Man kan inte bara döma mig och säga, utan att jag har liksom, i alla fall haft möjlighet, rätt och möjlighet att bemöta det. Jag måste ju inte bemöta det. Jag kan ju bara sitta tyst. I ett brottmål så måste ju inte jag prata om jag är tilltalad, utan jag kan vara tyst och låta rätten avgöra utifrån den bevisning som läggs fram. Men jag ska ha rätt och faktiskt möjlighet att yttra mig. Det känns ju ganska vettigt, eller hur? Samma sak i tvistemål. Och så finns det undantag. Jag kanske skiter i att medverka i tvistemålet. Och då kommer vi märka det när vi jobbar om tvistemålet sen. Att då kan domstol besluta i alla fall. Trots att jag inte har gått i svaromål. Men jag ska i alla fall ha rätt, juridisk rätt och möjlighet att gå i svaromål. Den här principen är ibland relevant när det kommer till, vi kan ta anonyma vittnesmål till exempel. Om jag inte vet vem som vittnar, då är det svårt för mig att bemöta det som påstås. Säg att jag är åtalad för misshandel och ett vittne placerar mig på platsen för händelsen, men jag får inte veta vem vittnet är. Då är det jättesvårt för mig att på något sätt bemöta det här vittnesmålet som jag kanske skulle kunna gjort annars. Jag kanske vet
Och jag kanske har bevis, jag kanske har andra vittnen jag kan kalla. Om jag bara får veta vem det är så kanske jag kan säga liksom att fast den personen kan inte ha sett mig på den här platsen för att jag har bevis för att den personen befann sig på andra sidan jordklotet vid tillfället. För det här. Det vill säga jag har inte möjlighet att bemöta det som ställs emot mig om jag inte vet vem det är som påstår någonting. Så att på så sätt så kan man säga att den kontradiktoriska principen utgör ett problem för de som förespråkar anonyma vittnesmål. Sen kan man ju förespråka anonyma vittnesmål i alla fall, såklart, för man kan tycka, jag ska prata om andra delar här sen, där man också kan tycka liksom att ja, men det är olika intressen i processrätten. Dels så har vi processrättens regler ska vara effektiva vad gäller att lösa ett problem som har uppstått. De måste underlätta för domstolen att fatta ett effektivt beslut så att vi kan få till exempel i brottmålen då en effektivitet i rättskedjan som gör att när någon begår ett brott så ställs den till ansvar för det här. Den döms till ansvar för det här som den har gjort också. Och där menar ju många till exempel att anonyma vittnesmål är jätteviktigt för att komma åt till exempel den organiserade brottsligheten där det finns en stor tystnadskultur och så vidare. Så den aspekten är ju jätteviktig, effektivitetsaspekten. Och sen har vi rättssäkerhetsaspekten som vi då kan säga att den kontradiktoriska principen tillhör. Där jag som åtalad i ett brottmål måste ha möjlighet att försvara mig på ett effektivt och bra sätt. Muntlighetsprincipen är vad det heter och nu, hörni, första gången i vår lektionsserie här så kommer lagrumshänvisningar. Det är lite konstigt, det är vanligtvis så att allt som jag pratar om har jag lagrumshänvisningar till, mer eller mindre. Men inledningsvis har det varit ganska skralt med det. Nu kommer vi till första hänvisningen här till rättegångsbalk. Och rättegångsbalk är uppbyggd på, vi kan väl göra så här, jag ska bara pausa lite och plocka fram rättegångsbalk för er. Så, här har vi rättegångsbalk från 1942. Den är oerhört mastig, stor. För att man ska kunna navigera sig i den här så måste man jobba med våra elever i klassrummet. Ni har ju lagboken, det är jätteviktigt att ni jobbar här med att sätta post-it-lappar på rätt ställen och sådär så att ni snabbt hittar. Jobbar man med lagtext i form av innehållsförteckning, eller förlåt, på datorn på det här sättet så har man ju ofta, om man går via riksdagens hemsida i alla fall, så har man en klickbar innehållsförteckning. Och innehållsförteckningen är central oberoende av om man tittar på det här i digital form eller om man tittar på lagen i bokform, i fysisk form. Det hoppar lite kan man säga i rättegångsbalk. Men det finns någon form av systematik i det trots att det kan upplevas rörigt ibland. Första avdelningen innehåller en hel del av de här allmänna regleringarna som vi har pratat om hittills egentligen, vilka som är de allmänna domstolarna och vem som har rätt att döma i domstolar och så vidare som jag kommer komma in på lite längre fram också. Sen finns det en, alltså sen kan man säga att rättegångsbalken delas in i olika avsnitt beroende på om det är brottmål eller tvistemål som man hanterar. Och då får man leta lite grann efter rätt rubriker helt enkelt. Vi ska se om vi kan hitta något sånt. Ja, men här, vad hade vi nu? Vi hade ju 43.5 till exempel och 46.5. 43.5 för tvistemål och 46.5 för brottmål. 43 heter då om huvudförhandling och 46 heter om huvudförhandling i mål vari allmänt åtal föres. Här kan vi alltså utläsa att här har vi brottmål. Om vi går hit till huvudförhandling i tvistemålet då. Så vad hade vi? 5 hade vi. Här har vi muntlighetsprincipen. Förhandlingen ska vara muntlig.
Parterna får ge in eller läsa upp skriftliga inlagor eller andra skriftliga anföranden endast om rätten finner att det skulle underlätta förståelsen av ett anförande eller i övrigt vara till fördel för handläggningen. Om vi tittar på, vi går tillbaka här, så tittar vi på 46, 5. Så ska vi se att det är mer eller mindre i alla fall identisk reglering. Så, det är det jag menar att rättegångsbalken är lite spretig för att samma regler, det är ju inte alls samma regler, men samma formuleringar kan finnas på olika ställen beroende på om vi tittar på ett kapitel som handlar om hur ett tvistemål ska hanteras eller om vi tittar på ett kapitel som handlar om hur ett brottmål ska hanteras. Och det där kommer ni märka att ni behöver bekanta er med, framförallt då innehållsförteckningen av rättegångsbalk för att snabbare kunna hitta. Och även om vi blir duktiga på att läsa innehållsförteckningen så kommer de här små post-it-lapparna om vi jobbar med bokformen vara jätteviktiga. För att ni kommer märka ungefär var vi är ofta och jobbar i rättegångsbalk. Så, muntlighetsprincipen. Det var precis som jag sa här att material som ska behandlas, alltså det som ska ligga till grund för en dom, det måste muntligen framföras i domstolen. Huvudregeln är att man får inte sitta och läsa innantill i ett papper, till exempel. Man får bara det. Man får bara lämna in liksom skriftliga inlagor om det är godkänt av rätten, alltså om domstol godkänner det. Man får ju absolut inte som vittne till exempel sitta och läsa innantill i ett förberett papper. För det väcker ju misstankar om att hela vittnesmålet är alltså förberett. Ramen är förberedd och dirigerad av någon. Och det är inte alls tanken med ett vittnesmål. Muntlighetsprincipen är supercentral och viktig. Allting ska lyftas muntligt. Ska man ha med någonting skriftligt som stöd för det, då måste det godkännas av rätten och det här framgick av 43.5 och 46.5 rättegångsbalk. Som ni såg där förkortas RB. Sen har vi en princip som heter omedelbarhetsprincipen. Den är också ganska logisk vad den handlar om. Vi är nu i RB 17.2 första stycket för tvistemål och RB 32 första stycket för brottmål. Så återigen, samma sätt här, samma logik som sist. Vi är indelat i två delar som liknar varandra rent innehållsmässigt, men där den ena delen handlar om tvistemålet och den andra delen om brottmålet. Bara det som tagits upp och kommit fram under själva huvudförhandlingen får läggas till grund för domen. Jag har sagt tidigare att rättegången pågår ju längre tid än själva huvudförhandlingen och under förberedelsearbetet, under en förundersökning till exempel, så plockar man ju i ett brottmål då, så kommer det ju fram massa uppgifter och man håller massa förhör och sådär. Men det som ska ligga till grund för domstolens beslut, det måste tas upp i huvudförhandlingen. Så man kan inte liksom, domstol ska liksom inte så här gå på att det finns ett protokoll som säger att en person i ett polisförhör har erkänt en viss sak. Utan den frågan måste avhandlas under huvudförhandlingen. Då ska erkännandet komma under huvudförhandlingen om det ska vara liksom någonting som rätten ska fästa vikt vid när de sammanträder och kommer fram till sin slutsats. Omedelbarhetsprincipen. Det ska vara här och nu och omedelbart. Bevisomedelbarhet finns som ett underbegrepp här. Och det var som jag har sagt här att bevisningen ska inte bara finnas protokollförd från förundersökningen, utan den ska lyftas i huvudförhandlingen. Sen har vi koncentrationsprincipen, också det ett ganska logiskt namn kommer vi märka. Vi har den i 43.11 för tvistemål och 46.11 för brottmål.
här två kapitlen var vi ju inne i alldeles nyss gällande då muntlighetsprincipen 43 och 46. Där var vi koncentrationsprincipen. Huvudförhandlingen ska hållas sammanhängande och den ska koncentreras så mycket som möjligt. Det hade jag inte med här, men så är fallet. Vi vill alltså inte ha för utdragna processer och vi vill inte ha snuttifierade processer så här uppdelade, utan det ska vara sammanhängande. Vi kan väl göra så att vi går och tittar lite grann vad det står i till exempel 43 11. Eller vad var jag för någonstans? Var jag 46 nu? Ja, då tar vi 46 11 istället. För visst var det 11 där, ja. Ja, precis. Huvudförhandling ska genomföras utan onödiga uppehåll. Där var den här, det ska vara så koncentrerat som möjligt och så långt som möjligt i ett och samma sammanhang. Så långt som möjligt, då finns det alltså undantag. De är jag inte expert på. Sen finns det här ett andra stycke. Jag tror att det finns något motsvarande även i brottmålet. Om huvudförhandling inte kräver mer än 3 dagar ska den genomföras inom loppet av en vecka. Och så vidare. Koncentrationsprincipen, vi ska koncentrera huvudförhandlingen så mycket som möjligt. Och sen har vi offentlighetsprincipen och den har jag då nämnt flera gånger och sagt att jag ska återkomma till och nu återkommer jag till den. Jag kommer också återkomma till den i den konstitutionella rätten när vi pratar om grundlagsreglerad demokrati. Som en viktig del då i demokratibegreppet så har vi offentlighetsprincipen. Offentlighetsprincipen finns i rättegångsbalk 5.1 och regeringsformen 2.11 andra stycket. När det gäller offentlighet i domstol ska jag säga. Offentlighetsprincipen gäller också offentlighet vid sammanträden, myndighetssammanträden av olika slag. Och då finns det faktiskt på andra ställen i regeringsformen. Men när det gäller offentlighetsprincipen av domstolarna så har vi det 5.1 regeringsformen, 5.1 rättegångsbalk och 2.11 andra stycket regeringsformen. Tänk att vi utgår ifrån 5.1 i den här delen i alla fall som är mest. Ska se, vad hade jag? Där hade vi innehållsförteckningen. Kommer jag väldigt långt. En förhandling vid domstol ska vara offentlig. Vi kan, och så kommer väl lite, ja precis. Sen kommer det bestämma sig i andra stycket om undantag. När kan man då hålla en förhandling bakom stängda dörrar? Regeringsformen. Så hade vi, ser ni här ser ni, det blir lite sidospår, men andra kapitlet i regeringsformen heter grundläggande fri och rättigheter och är då en väldigt central del i lektionsserien om mänskliga fri och rättigheter och demokrati. Och här har vi den då i 2.11. Där i andra stycket. En rättegång ska genomföras rättvist och inom skälig tid. Förhandling vid domstol ska vara offentlig. Så vi har två. Kan man säga en, det här är ju då en rättsregel hierarkiskt sett. En viktigare och mer central rättsregel än vad rättegångsbalk är. Så man kan säga att här finns grunden för det som sen kommer fram i 5.1 rättegångsbalk. Bra, det var offentlighetsprincipen. Och jag kommer som sagt att titta mycket mer på detaljer kring sekretess olika sätt. Alltså när ska domstolssekretess gälla? Domstolen kan lagenprincipen. Det är en allmän processrättslig princip. Den finns alltså inte lagreglerad och det finns en hel del så här juridiska principer som bara svävar som man egentligen inte riktigt vet var de kommer ifrån. Vad gäller just den här vet jag inte riktigt bakgrunden, men ibland så är det liksom att domstol slår fast att men hörni, det här är ju så här måste det väl ändå vara och så skapas då en princip som slås fast genom praxis, prejudikat. Domstolen kan lagenprincipen handlar om att parterna i ett tvistemål
behöver, alltså i tvistemålet på nu, förlåt, så behöver parterna egentligen inte hänvisa till lagar när de ska lösa, när de till exempel, kärande behöver inte stämma svarande med stöd av lag, utan kärande kan stämma svarande med stöd av en berättelse av vad kärande tycker har hänt. Sen brukar jag säga till mina elever att det är bra om du kan lagen. Även om domstol kan lagen så är det bra om du kan lagen. För att det är klart att om vi vill undvika en domstolsprövning så är det bra om du är så förberedd som möjligt när du till exempel har köpt en produkt som du är missnöjd med och du går och reklamerar den här produkten. Det är superbra om du då kan säga jag reklamerar den här i enlighet med bestämmelserna i konsumentköplag och så går du igenom varför du har rätt felbestämmelserna i varje 16 paragrafen och så vidare. Och sen så sannolikheten att du får rätt redan där på plats är ju ganska stor då. Men det är inget du måste göra. Och skulle du gå och reklamera den här produkten och sen så visar det sig att de inte alls håller med dig, då kan ju du få saken prövad av allmän domstol, tingsrätt, som ett tvistemål, ett dispositivt tvistemål. Och då behöver du inte uppge för domstolen vilka rättsregler du grundar ditt käromål på, din stämning på. Du får det om du vill, men du måste inte göra det. Det är domstolen kan lagen-principen. Vad är det? Brottmålen så är det så att domstol inte måste utgå från det som åklagaren, alltså de lagrum, de specifika brotten som en åklagare yrkar att någon ska dömas till ansvar för. Däremot är det så, det kommer inte här, kanske kommer senare, jag kommer inte riktigt ihåg om jag kommer in på det senare. Däremot är det så att domstol är bunden vid åklagarens gärningsbeskrivning. Så där har man inte spelutrymme från domstolens håll att gå utanför gärningsbeskrivningen. Men om åklagare yrkar ansvar för misshandel av normalgraden till exempel. Och sen så beskriver åklagaren gärningen, den så kallade gärningsbeskrivningen. Det begreppet kommer jag att prata mer om i lektionsserien om brottmål. Domstol tycker liksom att utifrån den här gärningsbeskrivningen så känns det här mer som grov misshandel. Då är inte domstol bunden vid åklagarens yrkande gällande vilket brottet är. Men däremot bunden av gärningsbeskrivningen. Kan alltså inte hitta på egna saker, fylla ut gärningsbeskrivningen, utan den är man bunden till. Men inte just vilket brott som åklagare yrkar ansvar för. Sen har vi en princip som heter förhandlingsprincipen. Jag är snart färdig med mina principer, bara så ni vet. Förhandlingsprincipen. Och nu återfinns det i flera olika lagrum som ni inte behöver kunna. Och sen en liten smiley på det. Det var väl kul. Och det var lite grann för att jag kände själv att ja, men ska jag förvänta mig att ni kan exakt var de där finns, då behöver jag själv kunna exakt var de finns. Det kunde jag inte vid tillfället. Och så tänkte jag också att det blev ganska hoppigt faktiskt när jag började titta på vilka lagrum som var relevanta här. Så att jag förenklade lite grann där och säger att det här kan vi lära oss utantill istället. Och det betyder att parterna, de ska sköta sig själva under processen. Det är kärande och svarande som ansvarar för processen i ett tvistemål. Och det är åklagare och försvaret på den andra sidan som då utgörs av den tilltalade och dess försvarsadvokat. Som liksom driver processen och sköter processen och bestämmer vilka som ska kallas som vittnen och vilka som ska, inte säga vad, men vilka som ska kallas, vilken bevisning som ska läggas fram och så vidare. Det där är parterna som sköter det. Det lägger liksom domstolen sig inte i. Domstolen tar inte en aktiv roll utan sitter passivt då och lyssnar och bedömer medan parterna styr och ställer i processen. Jag kan domstol säga, peka med hela handen och säga fast det där du gör nu, så får du inte göra för det är till exempel strider mot muntlighetsprincipen eller vad det nu kan vara för principer sådär. Men parterna liksom ansvarar för processen och domstol bara
håller i trådarna lite grann och ska sen också vara den här opartiska dömande instansen. Det var processrättsliga principer. Det finns säkert massa andra som är spännande också, men det var de här vi tänkte ta upp nu i alla fall.